Jag ska spela en coverlåt som heter Ut mot havet. Jag har sökt efter den sången många gånger, men jag har bara funnit videor där melodin är blivit spilt. Inte där texten är sjungen. Melodin är blivit skrivet av Edvard Hyflet Brein och texten är skrivet av Henrik Strömsheim. Hon står där på bryggan och lyfter och handar och vinkar och smilar till mig som förut. Och båten min seglar sin kos ut med stranda och hon står där enslig med saknad. Ut. Jag känner mig låg som ett såg i mitt brinje, men båten kräver sitt så det må jag nog tvinge. För nu ber jag att ut mot holmar och skär. Men tanken går hemma till den jag har kär. Ja visst kan jag ha mina tungsamma stunder i ensamma hed. På ett ändelöst hav. Men dagarna går, ja det går som ett under. När tankarna krinsar om din egen lag. Om dagen är gluggen och nät. Den är svarte, jag går här och nynnar en sång i mitt hjärta till henne där hemma går tankarna rakt till henne som smiler den dagen. Yes.